på interpellation 432 snabbare tågförbindelse Göteborg-Oslo av Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod, infrastrukturministern. Tack, fru talman. Jag blev uppmärksamma på att det finns ett fel i svaret. Jag ska för säkerhets skull, för min gamla kollega Johan Hultberg skulle läsa rätt i svaret också. Det är väldigt noga. Jag ber hemskt om ursäkt för detta. Fru talman, Johan Hultberg har ställt flera frågor till mig om en snabbare tågförbindelse mellan Göteborg och Oslo. Gränsöverskridande transportinfrastruktur har en stor betydelse både för tillväxt och tillgänglighet i våra respektive länder. Och det är viktigt att den gränsöverskridande infrastrukturen mellan våra länder gör det attraktivt att bo och arbeta över landgränserna. Och gör det möjligt att på ett mer hållbart sätt resa och transportera varor mellan våra länder. Sveriges regering och Norges regering har tecknat två avtal med anledning av den nya Svinesundsförbindelsen. Och i enlighet med dessa avtal så ska avgifter inte längre tas ut när de lån som har tagits för att täcka investeringskostnader med mera är återbetalda. Och Sverige och Norges regeringar är överens om att följa dessa avtal. Regeringens beslut om gällande nationell plan innehöll ett uppdrag till Trafikverket om att fortsätta utreda stråket Göteborg-Oslo. Och målsättningen är att stråket är så pass utrett att det kan komma övervägas i nästa planeringsomgång och planrevidering. Regeringen har inlett arbete med att ta fram en ny nationell plan och avsikten är att lägga en infrastrukturproposition till riksdagen under våren 2021. Och efter riksdagsbeslut om ekonomiska ramar så fortsätter arbetet med den så kallade åtgärdsplaneringen. Den innebär att de åtgärder som bör prioriteras in i den nationella planen identifieras och beslut om ny nationell plan planeras till 2022. Tack så mycket, och då går ordet till Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Och till debatten har också Cecil Tenfjord-Toftby, Moderaterna, anmält sig. Varsågod. Tack, fru talman. Som jag lyfter i min interpellation så finns det en gemensam ambition mellan de nordiska länderna om att Norden ska vara världens mest integrerade region 2030. Tyvärr, fru talman, så har den pågående coronapandemin angripit också det nordiska samarbetet. Viruset har angripit det nordiska samarbetet. Människor och företag i gränsregionerna upplever allvarliga bekymmer. I detta nu så får gränspendlare som bor i Sverige men som arbetar i Norge inte lön. Trots att de hindras att korsa gränsen och ta sig till sina arbeten. Jag är djupt bekymrad, fru talman, över hur det kommer påverka det nordiska samarbetet och den gemensamma ambitionen att skapa världens mest integrerade region. Men mitt svar är ju att vi behöver knyta nya starkare band och att vi behöver göra ansträngningar för att läka de sår som tyvärr nu rivs upp. Och då tror jag att infrastrukturinvesteringar är viktiga. Vi har ju sett hur till exempel bygget av Svinesundsbron och utbyggnaden av E6 i norra Bohuslän har betytt oerhört mycket för gränsregionerna på båda sidor om gränsen, på båda sidor om fjorden som skiljer Sverige och Norge. Samma sak gäller ju längre söderut i Sverige i Öresund, hur Öresundsbron har knutit ihop Malmö och Köpenhamn och skapat en stark region där arbetsmarknaden är gemensam och som leder till en bättre konkurrenskraft på båda sidor om sundet. Nu är det ju en rejäl tillbakagång för det nordiska samarbetet och som sagt, jag är djupt bekymrad. Jag är också lite bekymrad, eller väldigt mycket, fru talman, över egentligen den nonchalans som den här regeringen har visat för gränsbygden. Arbetslösheten i min grannkommun Strömstad till exempel, där har den stigit på 100%. Som sagt, gränspendlare får detta nu inte lön. Jag ska inte tynga infrastrukturministern med de här frågorna, men jag tycker möjligtvis att nonchalansen kanske då går igen i svaret på min interpellation, där det som sagt inte ens var rätt namn från början i svaret. Och där jag då kan konstatera att det mesta av texten i svaret var just klipp och klistrat från ett svar till en ledamoten som du ursprungligen såg i svaret, Patrik Jönsson. Och Patrik Jönsson fick svar på en skriftlig fråga. Men inte om en skriftlig fråga om sträckan Göteborg-Oslo, utan om sträckan Stockholm-Oslo. Kanske är det lite signifikant över att regeringen inte visar tillräckligt engagemang för den här oerhört viktiga frågan. Och fru talman, jag hoppas verkligen att jag har fel. Jag hoppas att departementet och ansvarig minister känner ett stort engagemang för den gränsöverskridande infrastrukturen,
för behovet av att bygga en dubbelspårig järnväg mellan Göteborg och Oslo. För att på det sättet också få till en sammanhållande infrastruktur i korridoren från Oslo hela vägen söderut till Hamburg. Det är min fromma förhoppning och jag hoppas att ministern kan visa det engagemanget här i debatten och sen i konkret handling naturligtvis. Varför är då den här investeringen så viktig? Ja, men det handlar ju om att Norge är näst efter Tyskland vår viktigaste handelspartner. Det handlar om att vi redan idag har en omfattande gränspendling med 60 000 pendlare. Det handlar om att vi idag mellan Göteborg och Oslo nästan bara transporterar såväl gods som personer med gummihjul på väg. Här behövs det en investering i dubbelspårig järnväg för att flytta gods från E6an som på lång sikt annars kommer korka igen också till järnväg och för att skapa möjligheter till just den här ökade integrationen som jag och som jag hoppas att allt jämt de nordiska regeringarna vill se. Så jag upprepar gärna de frågor jag ställer i min interpellation här. Är ministern beredd att ta initiativ för att den här utbyggnaden ska bli verklighet? Jag får väl stanna där och återkomma i nästa replik. Tack så mycket. Tack. Och då går ordet till Cecil Tenfjord Toftby, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Som min kollega precis beskrev här, relationen mellan de nordiska länderna har varit bättre. Och den måste också bli bättre. Den nordiska arbetsmarknaden har tjänat oss väl. När jag växte upp så åkte mina jämnåriga till Trollhättan och jobbade på Saab. För det var dåliga arbetsmarknader i Norge. Just nu så är relationerna mellan Norge och Sverige inte speciellt bra. Och ni som hör min brytning förstår att det är inte speciellt roligt att uppleva just det här. Det är inte roligt att inte slippa in i sitt eget forna hemland. Men det var inte det vi skulle prata om idag. Godstrafiken mellan Göteborg och Oslo är enorm. Göteborg är Oslos eller Norges största och viktigaste hamn. Varje dygn korsar 1500 lastbilar bron över Svinesund. Det gör de inte för att det inte finns en järnväg, för det gör det. Jag har åkt den många gånger, men för att den inte håller måtten. Vi behöver få en ny järnväg mellan Göteborg och Oslo, både på grund av det som min kollega Johan Hultberg tog upp här med arbetspendling och att Norge är vår viktigaste handelspartner, men också och inte minst för miljön. Vi har hört infrastrukturminister Tomas Eneroth ett flertal gånger under kvällens olika debatter lyfte upp den här regeringens miljö- och klimatsatsningar. En väldigt viktig miljö- och klimatsatsning, fru talman, vore att bygga ut järnvägen mellan Göteborg och Oslo så att vi kan få bort gods från väg till järnväg. 1500 lastbilar. Jag har själv passerat dem. Jag har själv passerat kön till tullen in i Norge. Den är flera kilometer lång på söndagskvällarna. Det här är inte hållbart. Och den här järnvägssträckan är avgörande för relationerna mellan Norge och Sverige i framtiden. För som Johan Hultberg tidigare sa, fru talman, järnvägssträckan Oslo-Göteborg vore så otroligt viktig, inte bara för miljön och klimatet, men för att visa att det faktiskt finns ett värde i samarbete mellan Norge och Sverige. Sen, fru talman, förstår jag att det är inte ett beslut som Tomas Eneroth som svensk infrastrukturminister kan fatta på egen hand. Vi måste ha ett bra samarbete med Norge också här. Jag sitter själv i Nordiska rådet och vi har under två mandatperioder, våra svenska mandatperioder, efterfrågat ett ministerråd, ett nordiskt ministerråd för infrastruktur. Vi har inte lyckats. Och tyvärr så får vi nu signalerna om att ett av de två land som motsätter sig ett nordiskt infrastrukturministerråd är Sverige. Det gör mig bedrövad, fru talman. Jag skulle väldigt gärna se att vi har ett nordiskt ministerråd för infrastruktur, för det är mer än en nordisk symbolfråga. Det är
riktiga infrastruktursatsningar för att binda ihop våra länder, främja arbetspendling, främja handel, främja turism och se till så att våra gränser återigen öppnas när coronan en gång släpper taget om oss. Norden är och ska vara världens mest integrerade region. Och där spelar, fru talman, infrastrukturminister Tomas Eneroth en stor roll. Tack. Tack så mycket. Infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna, varsågod. Tack, fru talman. Tack också Cecilie Tenfjord-Toftby och särskilt också Johan Hultberg för engagemanget. Och jag delar verkligen det. Och jag har alltid varit angelägen om att vi ska utveckla en bättre gränstrafik mellan de nordiska länderna. Och erfarenheten under pandemin visar verkligen på nödvändigheten. När vi har vakter längs gränsen eller när, som du senast, diskussionen om de som arbetspendlar inte får ut sin lön. Det är ju inte acceptabelt. Och det är bekymmersamt för två länder som har så otroligt mycket gemensamt. Och som har en gemensam arbetsmarknad, gemensam historia. Jag kan ändå försäkra om, Johan Hultberg inte minst, om att jag har haft ett väldigt väl fungerande samarbete med min norska motsvarighet Knut Ahler Hareide under denna tiden. Och vi har återkommande diskussioner mellan Sverige och Norge, både om infrastruktursatsningar naturligtvis, men också om upprätthållande av välfungerande godstrafikflöden. För även om det är så att det av smittskyddsskäl har blivit begränsningar av persontrafiken, och det har, tror jag alla har förståelse för, så har det ändå varit viktigt att upprätthålla välfungerande godsförbindelser. Det har till och med öppnats nya godsförbindelser på sjöfarten mellan Sverige och Norge under den här tiden. Och på samma sätt har samarbetet fungerat mellan de nordiska länderna, för att vi är exportberoende länder. Göteborgs hamn är Norges viktigaste och Nordens viktigaste hamn. Så det är klart att det är väldigt angeläget. Och därför var det också viktigt att ge Trafikverket i uppdrag redan 2018 om att på bristlistan titta och göra en fördjupad studie kring just Göteborg och Oslo. På samma sätt som uppdraget också getts när det gäller Stockholm och Oslo, som också varit en diskussion om här i kammaren. Och det är den typen av underlag som nu finns till grund för kommande revidering av nationell plan. Och det kommer naturligtvis vara avgörande vilken ram som riksdagen bestämmer sig för och mycket resurser som finns till förfogande. Och därefter så påbörjar ju åtgärdsplaneringen, då får man se hur mycket, vilken prioritering som finns. Men det är ingen tvekan om att vi måste signalera om fortsatt väl fungerande gränstrafik. Och det är ju, nu är det aktuellt här att prata Osloförbindelser, men jag vill påminna om att för inte så länge sedan så invigde jag bron över Stora Helvetet. Och för de som inte vet var den ligger, så är det ungefär vid Storlien, när mittbanan som vi har elektrifierat på svensk sida glider upp genom Jämtland och Härjedalen och kommer till norska gränsen, så är sista sträckan där bron över Stora Helvetet. Där är ju tanken att Norge ska elektrifiera sin del av sträckan över till Trondheim, så vi får en tvärförbindelse. Så otroligt viktigt. Nu är Norge något försenad, men jag hoppas och tror att vi fått besked om att även den elektrifieringen ska fortsätta. Och går vi lite längre norrut så ser vi att vi har Ofoten och Malmbanan och vikten av viktiga snabba transporter där mellan Sverige och Norge. Vare sig det är magnetiter och järnmalm eller om det är norsk lax som ska transporteras, så har vi gemensamma stora transportbehov. Och min och regeringens ambition är att vi ska ha fortsatt väldigt bra och nära samarbete med Norge, inte minst när det gäller infrastrukturfrågorna. För det är så viktigt, och inte minst i de områden där vi ser att det är en gemensam arbetsmarknad också. Så svaret till Johan Hultberg framförallt är att Trafikverket har ett planeringsarbete på gång. Det är det som ligger till grund för diskussionen inför kommande åtgärdsplanering. Och jag kan ju konstatera också att regionala företrädare i Västra Götaland också redan har poängterat för mig vikten av satsningen, inte minst på Göteborg och Oslo. Tack så mycket, och då går ordet till Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman, och tack också ministern för det något lugnande beskedet. Att det finns ett engagemang hos både ministern och på departementet för den här frågan. Den är oerhört viktig. Men samtidigt så önskar jag ju att ministern skulle göra mer konkret för att det skulle hända någonting i frågan. Jag kan väl ändå uppfatta att när jag och ministern senast hade en debatt om den här frågan för ett eller två år sedan, så lyfte ministern även den gången infrastruktursatsningen över Stora Helvetet.
Och kanske är det liksom signifikant att ministern hellre talar om liksom andra satsningar än om hur vi ska komma vidare med den här. Det är ju den här satsningen som jag vill diskutera. Hur vi kan ta konkreta steg för att komma närmare ett förverkligande av den ambitionen som vi uppenbarligen delar. Nämligen att det ska bli dubbelspårig järnväg mellan Göteborg och Oslo. För att möjliggöra en fortsatt ökad integration av arbetsmarknaden. Men inte minst det som min kollega Cecilia Tenfrutoffby tryckte på. Nämligen en överflyttning av gods från gummihjul till stålhjul. Från väg till järnväg. Det är 1 miljon lastbilar varje år som passerar Svinesundsbron. Det har varit en 40% ökning under 20-talet om jag tar siffran ur minnet när det gäller godstransporterna. Det håller inte att så mycket gods ska gå på gummihjul. Och dessutom så är det ju så att en 60-70% av lastbilarna som går söderut från Oslo ner mot Göteborg går ju tomma. Så detta är utifrån klimatsynpunkt inte hållbart. Det som är positivt med den här sträckan och möjligheten att göra någonting åt den är ju att det är inte bara jag eller Cecilia Tenfrutoftby som tycker att det här är viktigt, utan hela EU tycker det här är viktigt. Man pekar ut sträckan som en viktig del av den europeiska korridoren från Hamburg upp till Oslo. Att det här är någonting som berör hela EUs konkurrenskraft och möjlighet till utveckling. Så här har ju Sverige exceptionellt goda förutsättningar, för talman, att få medfinansiering. Vi behöver inte finansiera allting med svenska medel, utan upp till 50% är faktiskt möjligt att få finansierat genom EU-medel. Men det är klart, vi måste komma vidare i samarbetet. Och därför så är jag ju glad över att ministern säger att det är ett gott samarbete mellan den svenska infrastrukturministern och hans norska kollega, samfärdselminister Knut Arild Hareide. Och jag förstod att ministrarna haft ett möte i slutet av januari och att Hareide i det samtalet och det mötet hade lyft att han vill se en analys om hur man kan hitta andra alternativa finansieringslösningar för den gränsöverskridande infrastrukturen. Det är just det jag också vill se. Jag tror att det är möjligt att finansiera den här utbyggnaden med banavgifter i kombination med en rejäl medfinansiering av EU-medel. De här möjligheterna vill jag att ministern noggrant tittar på, ta initiativ till att gräva vidare i. Vi behöver se över regelverket för gränsöverskridande avgiftssystem i syfte att delfinansiera en utbyggnad. Vi behöver titta på olika modeller för att beräkna den samhällsekonomiska nyttan med gränsöverskridande infrastruktursatsningar. Där har vi, fru talman, inte tillräckligt bra underlag idag. Vi har olika modeller för hur vi beräknar samhällsnyttan och den samhällsekonomiska nyttan i Sverige eller i Norge. Här behövs ju ett handslag mellan Sverige och Norge där vi gör en gemensam bilateral analys för att titta på vad skulle den här investeringen betyda för Sverige och Norge samlat. Det är några konkreta uppmaningar, fru talman, till ministern som jag hoppas att han kan kommentera och att han tar de här bollarna som jag nu spelar. Tack! Tack så mycket, och då var det slutreplik för Cecilia Tenfrutoftby, Moderaterna. Varsågod. Tack, fru talman. Det är rätt uppfriskande att stå i talarstolen och känna att man är så överens mellan regering och opposition när det gäller en järnvägssatsning. För ett antal år sedan så arrangerade vi ett seminarium här i Sveriges riksdag om just den här järnvägssträckan, där vi hade bland annat hade besök av Östfolds fylkesordförare som representerade Arbeiderpartiet, infrastrukturministerns systerparti i Norge. Och hon formulerade sig så här: jag skulle önska att vi slutade att tänka gränser och istället tänkte regioner när det gäller Göteborg och Oslo. Att vi är en arbetsmarknadsregion. För hon sa, med en gång man börjar tänka gränser så stoppar all planering upp. Och fru talman, jag ställde en fråga till Norges statsminister Erna Solberg för ett antal år sedan om just järnvägen Oslo-Göteborg. Och hon sa så här ungefär: vi prioriterar Intercity-tåg. Det betyder Oslo-Halden. Jag förstår att det inte är lätt att binda ihop två länder när det gäller infrastruktur. Men fru talman, det är ju så att om vi inte satsar på infrastruktursatsningar så kommer vi aldrig att kunna få ett välfungerande samarbete.
Och när vi ställde, eller jag ställde frågan till de nordiska samarbetsministrarna här för ett tag sedan om hur de såg på infrastruktur, så sa de: just nu så är det viktigare än någonsin att vi bygger ihop våra länder. Vi måste visa att vi ser att vi är en region. Vi i Norden ska vara världens mest integrerade region. Och utifrån de positiva signal som jag fick från samtliga samarbetsministrar, så tycker jag att statsrådet Tomas Eneroth ska smida medan hjärnet är varmt. Tack chansen. Tack. Och då går ordet till infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman och tack för engagemanget. Och som sagt, jag tycker det är helt rätt. Är det någon gång som det är viktigt att markera mellan våra länder från både svensk och norsk sida, så är det nu, om vikten av att förstärka gränstransporterna. Givet om erfarenheten var pandemin, som jag tycker var sorgliga i stora delar, så är det än viktigare för mig som infrastrukturminister att också fördjupa samarbetet och titta på möjligheter till gränsöverskridande transporter. Vi är beroende av varandra. Och jag tycker också det är helt rätt att sluta tänka gränser, tänk regioner. Och bästa exemplet på det får vi ändå säga är i Skåneregionen, Öresundsregionen. Jag tycker när man ser Katrin Stjernfeldt Jammeh och Malmö och hur de leder samarbetet med Köpenhamn och vidgar hela arbetsmarknadsregionen med, är det nu, 4,5 miljoner människor, hur integrationen där har fungerat väldigt väl. Och där vi kan se hur infrastruktur med Öresundsbron var en avgörande satsning, och där vi från regeringens sida nu utrett ihop med Danmark förutsättningarna för en förbindelse mellan Helsingborg och Helsingör. Det har betydelse på samma sätt som den nya Svinesundsbron hade betydelse, eller har betydelse, med den kapacitetsökning som det innebär. Och jag tror att det gäller också att utveckla och utforska alla de finansieringsmöjligheter som finns, inte minst med CF-medel och Europamedel. Och naturligtvis tittar vi också på detta. Däremot kanske mer ska man vara försiktig med en del andra finansieringsförslag jag sett i debatten. Jag vill inte att vi hamnar i en modell likt Karolinska sjukhuset i Stockholm eller annat med excesser där man tror att saker betalar sig för att det läggs ut på en marknad och där i förlängningen blir väldigt dyrt. Utan vi ska ordning och reda i det ekonomiska ansvaret för infrastrukturplaneringen, och vi ska se till att kunna göra det ordentligt i Sverige. Men i grunden så handlar ju detta om hur vi väljer att prioritera resurserna framöver. I den här debatten är det ju två moderata debattörer som vill se mer gränsöverskridande transporter, inte minst på järnväg, och det uppskattar jag. Men hittills har det ju varit så att när Moderaterna som parti har fått bestämma så har det inte varit satsning på järnväg. Tvärtom har man lyft ut satsningar på järnväg. Norrbotniabanan är det bästa exemplet på detta. Hade man inte gjort det, hade det för norra Sverige och för hela Sverige varit en otrolig skillnad. Inte minst nu med de 1 000 miljarders investeringar som görs i norra Sverige. Och jag tror att det är viktigt att det också förs en diskussion i alla partier om vikten av att nu satsa mer på klimatsmarta transportvägar. Öka kapaciteten i det svenska järnvägssystemet för godset, inte minst viktigt som vi är ett exportberoende industriland, men också för persontransporterna. Och inse att det också innebär minskat slitage på väg. Tidigare idag diskuterade vi Göteborg-Borås. Jag tycker ett väldigt bra argument för den investeringen är att minska slitaget på väg 40, som är en väg som ordentligt är belastad just nu. Här behövs en upprustning av järnvägen. Och det är den här regeringens ambition. Det visade vi redan i förra nationella planen, och i det underlag vi nu får in för arbetet med infrastrukturplaneringen så kommer ju också önskemål från hela landet, och det vi signalerar att vi måste fortsätta välja rätt, inte minst för att klara klimatomställningen. Som sagt, jag uppskattar engagemanget och jag ser det som viktigt och angeläget att ha en fördjupad diskussion och relation, inte minst med norska regeringen, och vi har en bra dialog. Vare sig vi pratar om förbindelserna Göteborg-Oslo eller Stockholm-Oslo, eller om vi pratar om andra gränsöverskridande förbindelser. Och i tid som denna är det kanske viktigare än någonsin att ge de signalerna. Tack så mycket, och då var det slutreplik för Johan Hultberg, Moderaterna. Varsågod. Tack fru talman. Jag tycker alltid att det är spännande att lyssna på infrastrukturminister Tomas Eneroth, för det är få personer tror jag som så snabbt kastar sig mellan olika bilder. I förra debatten så avslutade han kritiken mot oss moderater om att vi inte är framåtblickande, och nu kastar han sig tillbaka till att recensera vad som har varit istället för att just prata om hur ska vi komma framåt, hur ska vi bygga den här infrastrukturen som vi uppenbarligen båda, eller ja,
vill se. Jag vill ha det framtidsperspektivet. Jag tar gärna den bollen. För jag är besjälad av att vi ska nå den här visionen om att Norden ska vara världens mest integrerade region. Och då kommer det krävas av oss som är politiker att vi investerar väldigt mycket tid, kraft och engagemang i att återuppbygga de relationer som nu tyvärr har fått sig en törn. Men vi kommer också behöva faktiskt investera reda pengar i bättre infrastruktur för att knyta våra länder närmare varandra. Och vi har ju också sett hur framgångsrikt det har varit när vi har gjort just det. Såväl Öresundsbron som snart Svinesundsbron är ju betalda. Och de stod inte klara för så värst många år sedan. Så det visar ju på hur snabb avbetalningstid den typen av gränsöverskridande infrastruktur kan ha. Tack vare att det sätter fart på hjulen i ekonomin. Det leder just till en fördjupad integration av arbetsmarknaderna. Och det är det som jag också tror skulle kunna hända om den här satsningen på dubbelspår blir verklighet. Jag hoppas att infrastrukturministern kan ge konkreta svar här i sitt sista inlägg. Om man är beredd då att se över regelverket för gränsöverskridande avgiftssystem i syfte att möjliggöra en utbyggnad. Om man kommer att titta på andra alternativ tillsammans med sin norska kollega och verkligen se till att vi nu går från ord till handling och tar steg närmare att göra verklighet av den här oerhört viktiga infrastrukturinvesteringen. Tack för en bra debatt. Tack så mycket. Och då var det slutreplik för infrastrukturminister Tomas Eneroth, Socialdemokraterna. Varsågod. Tack fru talman. Tack också Johan Hultberg för en bra diskussion och bra debatt och bra engagemang. Och det är viktigt. Och när det gäller avgiftssystemen så gjordes ju ett avtal mellan Sverige och Norge när det gäller Svinesundsbron. Där också överenskommelsen var att när bron är betald så ska också avgifterna försvinna. Det var ett tydligt starkt önskemål från norsk sida. Och det innebär att den stunden inträffar ju nu och det kommer också avgiften att slutföras. Men det var ett bra exempel på hur vi kan hitta bra lösningar gemensamt mellan Sverige och Norge. Låt oss fortsätta titta på bra förutsättningar att kunna ha bra projekt gemensamt förstärker inte minst arbetsmarknadsregionerna. I grunden kommer ju detta avgöras av hur mycket resurser riksdagen ställer sig bakom att vi ska lägga på infrastruktursatsningar framöver. Och vi får ju nu underlag som jag berättade tidigare här från Trafikverket på de olika objekt som vi bett Trafikverket utreda. Och där finns ju bland annat då Göteborg och Oslo. Sen kommer det vara tufft prioriteringsarbete naturligtvis ändå för att önskemålen om satsningar på infrastruktur överstiger alltid vida de ramar som vilken regering som helst har satt. Det är erfarenheten. Och det kommer också vara, och där vill jag vara tydlig, det kommer också vara så att regeringen och jag kommer vara väldigt tydlig på kostnadskontrollen. På att vi inte accepterar en utveckling där kostnader för byggandet av infrastruktur skenar. Utan en ordentlig kostnadskontroll för all byggnad av all infrastruktursatsning. För idag kan vi se oroande tecken på att det blir dyrare att bygga infrastruktur. Och ibland dyrare i Sverige än i andra delar av världen. Och då måste man ställa sig frågan varför. Därför har jag också gett Trafikverket ett tydligt uppdrag att göra en ordentlig genomlysning av de kostnadsökningar vi ser. Men när väl det är sagt, jag tror att det är viktigt i en tid som denna att stärka de svensk-norska förbindelserna fysiskt och på alla andra sätt också. Och jag uppskattar engagemanget från Johan Hultberg och från Cecilia Tenfjord-Toppby. Tack så mycket. Och debatten med anledningen av interpellation 432, snabbare tågförbindelser Göteborg-Oslo av Johan Hultberg, Moderaterna, var därmed avslutad. Och vi övergår till att debattera.